Det följdes öliga gott det allt. Det är halt ja. Nu är det nervigt nu är det också för så det är öliga gott. Vi kommer och i ströja efter. Ja, vi har nog så väl i strund där. Vi har väl mer 2 alla tyna så. Det hade vi där ja, men nu är det ordentligt strund. Nu har det koppen någon early. Det tycker jag helt säkert. Kan man säga att det var värjan som störde till sig så det? Ja, vi var öliga och höra vad jag hade varit. En lilla sötnalös var inte så öliga men så sötnalös var öliga och rätt. Så det var aldrig värjan som men man var ju snäll målne så det är ju alla på. Och mamma ja, mamma står öliga då det är snä. Alltså han säger alltid väl. Han är äldre så jag. I mån senast det så är Marian som så ofta för så är han månader en halvtid. Man kan säga visst det ska se stått då. Vi fylljast i förhållande. Men så man ränta någon så får de upp mål för boy. På ena förhållande så färdar upp på 5-6 mål och halta till det så. Öka spekliga. Så man ränta någon så får där nästan efter. Vi var så nöjda att satsa näka. Men det ger oss några utvisningar. Jag tänkte så vara trubbel att trubbel kommer jag någon stranda vägarna. Ja, tar väldigt väl det. Det är så att det tar mig väldigt väl så det. Så var det pasta ut och ut det vi spelar för ett lag. Vi tar för lite tempo och allt någon. Då står jag tar väja så väl.